Ja, hur fortsätter man att leva och på vilket sätt när det inte finns något avslut i vissa dramatiska eller väldigt viktiga händelser? Där har vi försökt att belysa genom olika personer som har kommit hit. och berättat. Den här historien har pågått under många, många år, 20–30 år. Det handlar om vår tids största uppfinnare som har gjort banbrytande uppfinningar men, och sökt patent förstås för dem, men ändå inte fått den ersättning och den rätt som han borde ha fått. Och det här har kostat väldigt mycket. Innan ni ska få träffa Håkan Lantz så ska vi titta på nyheterna från 2000, TV4-nyheterna, år 2000. Så får ni en sammanfattning först. Uppfinnaren Håkan Lantz har fått betala ett högt pris för sin framgång. Hans uppfinningar är värda miljarder och utländska företag gör nästan vad som helst för att komma över hans idéer. Han är konstant övervakad och ständigt utsatt för industrispionage. Om jag skulle tala sanning så skulle folk inte tro mig. Hur menar du då? Ja, jag menar nog precis vad jag sa. En del saker är ganska osannolika som inträffar. David Lagerkrans är författare till en nyutkommen biografi som handlar om den svenska uppfinnaren. Håkan åtnjuter ett särskilt rättsskydd idag och har bland annat fått en vakthund. Han har sin telefon krypterad. Han eh, dechiffrerar också, också sin, sin mejl för att ingen ska kunna eh, droppa den och avläsa den. Handelsminister Leif Pagrotsky reagerar nu starkt över det förhållanden som Håkan Lantz tvingas leva under. Ingen människa ska behöva leva på det sättet och det är, det är helt oacceptabelt att det ska finnas den typen av hot mot en person som har gjort mänskligheten så stora tjänster med sina viktiga uppfinningar som Håkan Lans har gjort. Ja, välkommen hit Håkan Lans. Tack. Man kanske måste förtydliga det här sista, hot. Vad handlade det om egentligen? det här? Ja, det är väl inte någonting som jag kan bedöma egentligen, utan jag arbetar med mina kollegor och med min utveckling. Och sen är det andra som gör bedömningar. Då. Mm. Det kan finnas externa hot. Men vad var det som gjorde att, att det uppstod såna stämningar? Vad var det du, du ville driva dina, din rätt, egentligen. Nja, alltså jag vill nog driva forskning och utveckling. Mm. Det är det jag tycker är roligt. Men sen är det ju så, och det får man ju inse, och det tar ett antal år att om man har gjort någonting som det stora värden i så blir det alltid problem. Mm. Och jag har ju jobbat över hela världen och med olika forskningsteam. och Det är genomgående för alla. Och på något sätt det finns någonting man brukar prata om i Sverige och den svenska politiken. Man säger den svenska paradoxen... Att Sverige är ett av de främsta länderna på att satsa på forskning och utveckling. men outputen från det här arbetet är väldigt låg. Mm. Men det är inte en paradox. Det är naturligt att om man har någonting som är väldigt värdefullt, så blir det många som är intresserade. Mm. Och Alla är ju inte direkt hedliga. Alla vill inte betala. Det är det och det är mm. nog ganska naturligt. man inse. det får man nog inse. Men paradoxen det är att vi satsar på att utbilda människor i Sverige och de blir bra och de formas på ett sätt som skapar nya saker. Mm. Paradoxen är varför ser vi inte då till att de här sakerna stannar i Sverige och resulterar i produktion och arbetstillfällen i Sverige. Det är paradoxen mm. för mig. Om man tittar på, för att göra det lite tydligare på några av dina viktiga upptäckter som alla ville ha, eller många företag ville ha så har vi till exempel musen, som ju varenda människa använder idag. Vad händer med den? Alltså, musen är en evolution. egentligen. Mm. Det var en som heter Douglas Engelbert Han gjorde en mus före mig. Den fungerade tyvärr inte. Den var gjord i prototypen, och gav idéer. Jag fortsatte med, sen med en, en konstruktion som blev serietillverkad. Men när den hade tillverkats i ett par år då hade man sålt 70 exemplar. Sen så helt plötsligt, så började man plötsligt sälja 10 000 i månaden. så att det gäller att vara i tiden också. Mm. Och sen efter den tiden så har det utvecklats mängder utav olika teknologier. Så det är en evolution. Men man Kan säga, kan man uttrycka det så att, att stora multinationella företag stal in utan att betala för det här? Kan man uttrycka sig så? Nej, inte, inte vad det gäller den konstruktionen. Den, den fick jag betalt för. Mm. Men sen Andra kom saker. ju nästa saker som då blev ekonomiskt större värden i och då blir det ju större problem. Och vad problem. var det? Ja, det var de grundläggande funktionerna till färggrafiken. Mm. Sen utvecklas ju det hela tiden och blir mm. nya grafikkort i datorer och så Och det här var naturligtvis oerhört viktigt för olika dataföretag. Ja, så var det. ja, Som ju ville åt den här tekniken och lyckades göra det utan att... Där har det varit en strid hela tiden. Du har, du har stridit och stridit och stridit 2030 20-30 år. Det är ju så att man styr inte över det där själv. Därför att när man ska utveckla någonting så ordnar man med finansiering. Man använder sig av så kallade investmentbanker. Mm. Då får man villkoren att, att uh, om du misslyckas så ska du säga till. -"så bryter vi projektet och så är det ingen återbetalning. Lyckas man så ska man betala tillbaka de pengar man har förbrukat mm. gånger en riskfaktor. Och Man kan ju inte bara lämna det här, för då har man ju plötsligt en finansiär som blir lurad. Och Min skyldighet är ju att se till att det återbetalas. Så Man är tvungen att fortsätta. Hitachi, Dell, HP, Compaq, Har de inte betalat för det här? En del har betalat. och, Men, och andra och det har, inte har, har det. slutat på ett bra sätt genom olika former av förlikningar. Mm. Men andra har inte gjort det? Det finns de som fortsätter, ja. Mm. Jag undrar lite grann eh, vad det här har gjort med dig. Att ägna så stor del av ditt yrkesliv åt den här kampen. Att, att bli rättmätigt behandlad och få rätt. Ja, det formar ju tyvärr en på, på ett visst sätt. Ja, det gör det. Mm. Hur har den format det? <laughs> Ja... Jag växte upp med att mina föräldrar sa att vad du än gör, tala alltid sanning. Den som talar sanning och gör korrekt kommer också bli framgångsrik. Mm. Och då inser man ju tyvärr att världen är inte är Och Det ser vi ju olika mm. Och olika bisarra saker som pågår i världen. Men... Det hade varit roligare att få ägna sig åt utveckling. Att göra saker som kommer till nytta för andra människor. Att göra saker som kommer till inte behöva ägna sig åt att se till att pengar kan återbetalas till de som har finansierat utvecklingen. Hur har din familj runt omkring dig upplevt det här? För Du har ju varit så nästan som det verkar du besatt av den här... Ett Nej, det är nog inte riktigt så. Jag kan skilja på att vara privat och att driva min yrkesroll. Det är nog riktigt att jag är en väldigt drivande person. Och det är nog inbyggt i systemet, om man säger så. Det kan man ta någonting åt. Men det accepterar familjen. Och vi har ju gräsligt roligt. Alltså, därför mm. att... För det känns inte som du biter. bitter. Nej, det är jag inte. Man en tänker jag. Sluster mer snarare, eller? Nej, alltså... Om man gör någonting som är riktigt värdefullt, och då får man vara medveten om att då blir det trassel. Ingen vill betala. Det vore mycket värre om ingen bråkade, för då hade man ju inte gjort någonting. Man bråkar aldrig om det värdelösa. Men man bråkar om det värdefulla. Och ju bättre det har blivit, ju större blir bråken. Det är helt enkelt lönsammare att bråka än att göra rätt för sig. Och har du också varit lönsamt för dig att bråka? Nej, det är aldrig lönsamt. Jag anser Att att bråka det är förlust för båda sidor. Man ska använda kunskap och energi till att skapa saker, inte bråka. om saker. För Det är ju den lilla uppfinnaren mot de här stora jättarna. Det är enorma pengar som det här handlar om. Och det låter ju, När man tittar på din historia nästan omöjligt att vinna den sidan. Alltså, Säg så här, att utav de processer som jag har hamnat i så har jag hittills aldrig förlorat någon. Det har alltid slutat med en överenskommelse, ofta är sekretessbelagd. På det, som blir en överenskommelse som har varit bra, om man talar om pengar. Däremot, om man talar om livskvalitet, då är det ju inte roligt. Mm. För att det, det tär ju på en att, mm. att ägna sig åt saker som man inte vill göra. Men det finns en sak som jag ser som positivt. och det är att De som har bråkat som man haft har och som har använt oschyssta metoder... När de går och lägger sig på kvällen så har de nog svårt att sova. Mm. När jag går och lägger mig på kvällen så somnar jag, därför att jag vet att jag har gjort saker bara för att se till att det ska bli bra och komma andra till nytta. Man har gjort rätt för sig. Mm. Men du, Det har varit tuffa perioder i ditt liv. Jag jag vet att jag läste intervjuer att Du kände till slut att jag känner ingen mening med det här. Jo, men det är ju så. Att om man ser att hindret är så högt att priset att komma över hindret och chansen att komma över hindret är för liten då kan man ju fundera på vad man vill göra. Vill man leva ett liv med låg livskvalitet för att komma över hindret? Eller vill man ge upp? Mm. Och det är väl så att jag har haft de funderingarna. det är Många tyvärr mm. som har gjort valt att Att sitt liv för att det ta blir för smärtsamt. Men sen har jag haft stöttning från så fantastiskt många goda mm. människor. Och Jag har idag fantastiska människor runt mm. omkring mm. Som, som hjälper mig. Mm. Det, det betyder oerhört mycket, stöttningen. Och det är det jag också åt. Det att ägnar du åt unga uppfinnare idag och forskare. Du, jag, jag tänkte på ett annat, en annan stor uppfinning som har renderat massor med, med pengar. Navigeringssystem för fartyg och flyg. Och Där är det en pågående process fortfarande. Ja, men jag med ser Saab. nog att den kommer till slutet. Nu handlar det då om ett företag. Det är Saab, va? Ja, det är så. Mm. Eh, det, det finns ett avtal och där står det då att man ska redovisa nettoförsäljningen och det finns en royalty. Nu har en skiljenämnd eh, fastställt vad royaltyn är och den domen har vunnit laga kraft. Så nu vet vi vad royaltysatsen är. Nu ska det bara redovisas och eh, därefter så finns möjligheten att låta en auktoriserad revisor mm. kontrollera att uppgifterna är korrekta. Och Då gör man det genom stickprov. Men du säger i inslaget i nyheterna att, att det finns saker du vet som människor skulle inte tro om jag berättar det. Mm, så är det. Kommer du någonsin att berätta det? Jag har faktiskt tecknat ner det här. och mm. Det finns även inspelat på film. Mm. För att Man kan ju råka ut för trafikolycka eller vad som helst. Va? Och Då tycker jag att sanningen ska komma fram. Så mm. den kommer fram förr eller senare. Och det, det, gör man ju så att det sprider man på flera olika händer. Mm. Man kan drabbas av någon sjukdom, och det har jag haft lyckan att inte göra. Mm. Men det kommer fram till slut, ja. Vi har ju talat om det här, vad det gör med en människa när man inte får något avslut. Att det inte går att liksom och, och känna nu är det här avklarat, nu går jag vidare. Mm. Men när det inte blir något avslut, hur skulle du formulera det? Den här? Det har ju tagit väldigt mycket av din kraft mm från dig din kreativitet. kan jag tänka mig. Ja, så, är det. Mm. så är det. Jag vet inte. Jag, jag tror att I början va, så har man en uppfattning om hur det ska fungera i livet. Och sen Till slut så inser man att det fungerar inte riktigt så. Och När man träffar andra människor i samma situation och finner att alla som har gjort någonting som har blivit värdefullt får problem, så anpassar man sig till det och vet att det kommer ett avslut, men det kan ta väldigt lång tid. Och en del människor kan acceptera att det är så, andra gör det inte. Hur kan man veta att det kommer ett avslut? Det kanske inte gör det. I de här processerna. Ja, människor blir inte mer än hundra år, så där har vi ju det första avslutet. <laughs> men det brukar komma tidigare. För Det här är ju prestige och det är pengar. Och Det är stora jättar som anser att de har råd, till och med, att betala Process, rättegångsprocesser, mm. låter det som. Oh, väldigt mycket istället för att betala det de borde. göra. Ja, så är det. Mm. Och Sen är det ju också så att om man har haft extern finansiering så kan man inte bara gå ifrån och säga ni får ta smällen. Mm. Utan man har en skyldighet och man har ett man, då menar du Ja, själv. Den som har gjort det, ja, eller, ja. eller oftast är det, ju team, det är ett mm. antal som är ansvariga. Mm. Man kan inte bara gå och säga att det blir ingenting, men det blev en framgångssuccé. Mm. Eller som det stod i en koncernredovisning ett framgångsexempel för... Och koncernen. Företaget. Är, men, ja, i, men där är. nämns inte vem det var som tog fram den. här. Ja, så det är ju, om man ska vara riktigt ärlig så det är det är teamwork alltid ett teamwork. Det är många människor. Det är aldrig en som är uppfinnare. Men Man har ju tänkt att man ska skydda en uppfinnare med ett så kallat patent. Och när du och jag satt oss här innan vi började så sa du att det är inget skydd. Nej, alltså, ett patent är en registrering av vad man har gjort. Jag trodde det var så att nu vet man att Håkan har gjort den här och det är hans. Ja, det vet man. Ja. Det, det är ju fastställt. Men, men för att försvara rättigheten, mm. patentet, så måste man ju ha pengar att kunna försvara det i en juridisk process. Det är en paradox. Och den kostar ju alltså ofattbart mycket. I ja. och, och många av fallen så är ju försvaret mycket större än utvecklingskostnaden. Mm. Hur mycket pengar har du lagt ner på att försvara alltså, det Det handlar ju över 100 miljoner kronor. Mm. Har det varit värt det? Ja, Det beror på vad man menar med värt. Men... Att inte betala tillbaka pengar, då får man skam. Mm. Och Sen så riskerar man också att, att man själv blir ansatt för att man inte har verkat för att pengarna ska betalas. Och så ligger det där kvar och, så det, så ligger det och där blir där kvar. inget avslut. Så man, man måste faktiskt driva det till slutet. Mm. Det, det. Om man kan. Ja, man kan. Om man ja. har råd. Ja, ja, men så är det. För Väldigt många uppfinnare som du är i kontakt med de har inte en sån möjlighet. Att försvara så är, sig så är det. Va? Men jag har haft tur alltså med att ha finansiering. Du, den här eh, processen som du ser ändå närmar sig ett slut en patentstrid mot Saab, eh, den har pågått sedan 80-talet, läste jag. Är det så? Ja, alltså, Diskussionerna började, och då erbjöds ju Saab att, att träda in som delägare. i projektet mm. därför att Det, det är ett stort intresse. Och det ansåg man att det var för komplicerat, och för riskabelt och för stort för att göra det. Och då var det en annan finansiär, en utländsk finansiär som gick in och sa det. Kör. Och så blev det. Men sen så slutade det med att, att Sab förvärvade mm. delar av det här. Och Sen intog de positionen att de hade gjort en hel del av det här. vilket delvis var sant. Men det var billigare att bråka än att billigare göra rätt, än att göra rätt ja, så är det. Mm. Ja, eh, har du kunnat uppfinna, eller kommer du att uppfinna, något nytt? Alltså, det som skänker mig glädje idag det är att få arbeta med unga människor som funkar ungefär som man gjorde själv på den mm. tiden och se att, att de gör någonting. Och De brinner av energi att göra saker. och ting. Och då får man vara med. Då får du stötta dem. Ja, det är roligt. Men ditt huvud är inte din uppfinna hjärna igång hela tiden? Jo, men det är det, men de tar ju hand om Ja, Du får ja, en ja, idé ja, och så lämnar ja. du den vidare. Nu är det för sig De som kommer på det mesta, men, men man tar sin erfarenhet ja. och tillför. Och den mixen blir väldigt god. Sen är det en sak till. det Jag fick en oerhörd stöttning när jag var ung. De människorna som stöttade mig, de lever inte längre idag. De har blivit så gamla. Nu är det min tur att ge tillbaka. Och då kan jag inte ge till dem utan jag får ge till andra unga människor. Tack Håkan Lands för att du kom hit och berättade. Tack.